Tjusarna, nu var vi här. Vi hade liksom att göra någonting för att vi var med situationen med regn och en omfattning och fjällbrand som ska lära till Norrhus och vi ska gräva in oss. Här kommer Lasse. Han har kämpat sig upp dalen på andra sidan. Vassiverket tror jag det heter. Jag har inte riktigt koll på namnen här. Den så kallade soldalen som vi inte har sett mycket av. Bara regn och dimma, men nu ska vi dit uppifrån talen. Men så här ser den ut, så var så välkommen hit. Men då sagt var vi kom nerifrån och det var dimma och regn och man såg inte mer än 20 meter sedan. Så här, det är så här, kanske. Det räcker till ett kvarter av människor. Ja, verkligen. Och lavinklumpar.